Tjo, kanal! Lite snabbt här ska vi ta och säga att det håller på att snöa ute. Det tror jag det gör nästan hela landet idag. Och vissa delar av Sverige skulle få väldigt dåligt väder. Vad som komma skall är lite filmer. Det kan till och med bli så att det blir film nästan varje dag nu ett tag. Det är en hel del som ska göras på olika fronter. Men, antalet prenumeranter har ökat. Jag tror att det var 1319 stycken idag. Eller om det var 18. Ja, skitsamma. Det är jättekul att det ökar. Fortsätt så. Och vi ska svetsa lite också framöver. Vi ska bygga lite grejer. Det som den här lilla snutten kommer att handla om, det är att nu börjar det komma filmer mer och mer för er som är medlemmar. Jag har varit in, jag har ändrat lite grann i dem där så att det finns olika symboler för de olika delarna för att vara medlem. Så kunde man ändra sin egen logga. Det har jag gjort. Och jag har lagt till lite emojis och grejer där. Kommer nog fler framöver. När jag har tid att sitta och pilla med det. Det kommer en film idag. Som bara är för medlemmar. Den länkas ihop med en film från Sebastian 5% Bonde. Jag tycker nog att ni borde gå in och titta som medlem. För att den är ganska... Ja, hans film är väldigt rolig och intressant att titta på. Filmen som kommer sen där, den kommer bli riktigt spännande att titta. Så det här kan ju vara gynnande för bådas kanaler. Men vet, det kommer bli lite mer sådana här samarbeten framöver. Så att ni är beredda på det. Men gå in och titta. Gå in på kanalen. Klicka i bli medlem. Och gör det. Då kör vi så. Tjo på er.